Vi ska börja den här podden med ett quote från Terry Silver. Han säger, they made you suffer, so I'm gonna make them suffer, and suffer, and suffer. And when I think they've suffered enough, then I start with the pain. Summerar ganska bra den här filmen. Hallå allihopa, välkomna till Filmsnack, jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så tar vi oss vidare på det här Karate Kid-tåget. Vi har kommit fram till part 3 av Karate Kid från 1989. Men innan vi börjar prata om den skatten så ska vi självklart säga att vi finns på YouTube. Då kan jag gå in och lyssna på våra poddar. Prata med varandra, lämna kommentarer, gilla våra klipp, dela. Allt sånt där jätteroligt som man kan göra på YouTube. Vi finns även på Facebook, Instagram, Spotify, Twitter. You name it, Filmsnack is there. Ja, hej. Okej, nu om det. Låt oss... Det är inte för sent. Låt oss prata om Karate Kid 3. Som vi har nämnt innan så jag är ju inte förtjust i den här filmen alls. Men Johan, hade du sett den innan? Nej. Ja, alltså jag har sett en gång för 1000 år sedan har jag sett den här filmen. För både ettan och tvåan var det också jättelänge så. Men jag vet, jag såg dem mer när jag var liten. Ja. Jag har väl sett så någon gång. När det gick på TV. Men denna har jag nog bara sett en gång för väldigt, väldigt länge sedan. Så det var liksom som att se den för första gången idag. Okej, okay, men take us away then. Ja. Nej men alltså, jag kan väl börja säga att jag tyckte inte denna var så hemskt som folk vill ha den till. Det tänker jag. Jag tänker slå ett slag på Karate Kid 3. Nej men jag vet inte, den är gjord 89 som du sa. Så det är ju 3 år längre fram. Och sen vi har ju samma. Det är ju samma skapare. Det är samma, precis, allting är samma. Samma manusförfattare. Och vi har John Avildsen som regisserar fortfarande. Och Bill Conti som gör musik. Musiken var jättebra i den fortfarande. Alltså så här. Och vi fortsätter ju storyn precis när Daniel Sand och Mr. Miyagi kommer hem från Okinawa där förra filmen slutade och så. Känns ju verkligen som det har gått mer än en vecka. Ja, titta på Daniel Sand som har blivit betydligt äldre och sådär. Men i alla fall, det har ju hunnit gå lite tid så. Så att vad vi kommer fram till är ju att mästaren för Cobra Kai Dojon från första filmen, Kreese, då han som var liksom the main bad guy. Så hans liv har ju inte gått så bra därefter, för att han ville ha lite hämnd och så redan i förra filmen på Miyagi och Daniel-san och så. Så han har blivit vanädrad och han har förlorat alla sina Cobra Kais och så. Men så att söka hjälp då, så har ju han visat sig en boss ovanför honom, om man säger så. The main bad guy då. Terry Silver spelad citationstecken spelad av Thomas Ian Griffith. Som då ger Grease en chans för hämnd och så. Terry Silver är ju en sån här stor. Han har företag som du kan dumpa saker överallt i hela världen. Så han är jätterik och så här. Och jätteond. Och han är så ond så han kan inte hålla inne sin egen önska. Det är så underbart att se. Han bara skrattar av ren önska och hela hans minspel och så här. Det är så överdrivet som det bara kan vara. Men det är underhållande. Alltså man måste ju se det så. Jag skrattar hur mycket som helst till det här. Men i alla fall så Chris försvinner lite grann och Terry börjar då liksom komma in lite i Danielsons liv då, när han och Mr. Miyagi slår om lite på bana i livet och öppnar en sån här shop då, om man ska säga det. Bonsai-träd och så. Men Terry försöker då ta sig in i Daniels liv för att då börja träna honom och liksom med lite mer mörkare tekniker, vad man säger, lite mer som Cobra Kai. Som Cobra Kai, precis. Och sen samtidigt splittrar han från Mr. Miyagi så, och på så sätt hämnas då att såra Daniel fysiskt då, för han vill att hans knogar ska blöda och sådär. The pain. Terry har bokstavligt talat hämnd på agendan. Så det är underbart. Han säger till alla hans tjänstefolk att de kommande veckorna så är det bara revenge. The schedule.
Så det är liksom grundpremissen. Och, så, och sen leder ni fram till turnomen precis som ettan gör och så vidare. Han fightar och så med han Mike Barnes, Mike då, Barnes, som är en sån här henchman som Terry har. The så. Bad boy of karate. Of karate, ja precis. Och så. Nej men så att alltså, vad vi har problematiskt med den, det är dels, vi har pratat lite om Ralph Macchio här som är ju vad är han, 27 ja. Och vi blir ju alla äldre såklart inte. Han är lite rundare, ja, han är lite äldre så, det är inget konstigt med det. Men när du skriver in det som att detta ska vara typ en vecka efter förra filmen, så blir det jättekonstigt. För det, det har gått mycket mer tid, det är så uppenbart. Så redan där har du något som är lite off i början och så. Och jag tycker Dennis, han är alltid charmig, det är inte det, men eftersom han ser äldre ut och så blir det lite konstigt kan jag känna när han kör den här jargongen, den här, alltså lite barnsliga. Så med ettan, där passar det jättebra. Tvåan var det lite mer nedtonat i, men är en full, liksom, full Daniel igen. Och så det krockar där lite grann. Men sen har vi ju Pat Morita tillbaka som Mr. Miyagi, och han är alltid klockren. Ja, han är supermysig. Han är alltid bra. Och han och Dennis, han har fortfarande jättebra kemi ihop. Det är återigen det bästa från första filmen, är det bästa med denna filmen. Deras vänskap och deras relation som ändå har byggts upp nu under några filmer. Och sen har vi också Jessica Andrews som är kärleksintresset också, spelar av Robin. Eller egentligen är det ju inte direkt ett kärleksintresse. För jag vet om att det var tänkt så, det var mer tänkt i originalmanus, så var det ju tänkt att de skulle vara så här, men Ralph själv liksom så här att, för hon var bara 16 när hon spelade in den här, och han var 27 liksom, och han var gift och så, och han ville inte så här att sin fru och sånt, så han bad dem ändra att de skulle vara mer så här vänner istället liksom, för att de inte skulle... Rent visuellt, även om han är äldre, så ser man ändå inte så stor skillnad mellan de två, tycker jag ändå. Nej. Visuellt så. Men, så att, men hon, Robin Lively som spelar, har man ju sett lite annat, hon är med i Twin Peaks bland annat och så. Och hon är inte den här stora rollen som de andra tjejerna har haft riktigt heller i filmen. Vilket jag ändå uppskattar, typ, för att alltså, så här, det hade varit... Det hade känts så här, watered down, ha en tredje kärleksrelation liksom, alltså så. Så att jag gillar ändå att ny film, ny kärlek. Precis, jag gillar ändå att de inte gick den vägen liksom. Det får man säga. Ja, nej men det är sant, hon blir mer en stöttande roll och så lite grann och sådär. Nej men jag vet inte, alltså denna, jag var underhållen av den här filmen. Jag vet att denna blev väldigt hånad såklart, just för Terry-skurken, för att han är ju extremt överdriven. Visst är han det, den här smilet, han bara står och skrattar så här, så i mörkret, bokstavligt talat i mörkret, medan Daniel slår och får ont, han bara Ja, och sen när Chris kommer tillbaks igen från sin Thailand-resa så är han full on crazy mode och så här, och skriker och håller på och så här. Och det är ingen bra vänskap Terry och Chris har, alltså de tror inte det värsta i varandra. Men jag gillar tanken med att Daniel så får en annan tränare som är mer on the dark side så att säga, och liksom får fram de sidorna i Daniel också, den här mörka sidan som var i gränserna någonstans och så, och på det sättet liksom pusha bort Mr. Miyagi. Själva idén där gillar jag väldigt mycket, så jag var med på hela den här vägen. Och jag tyckte denna gick mycket snabbare att se än tvåan. För mig gjorde den det, för denna var underhållande hela tiden, så det var ett annat tempo i det, för att den är, alltså på grund av dåliga överdrivna prestationerna. Och jag menar, regissören måste ju ha sagt till de som spelade bad guys i denna, bara gå all in, överdriv varenda min, varenda sätt ni ser repliker på, bara överdriv så mycket ni kan ungefär. And they did. Och man, alltså, man skrattar ju åt det, för det är så extremt överdrivet. Men det är liksom så, det är så klyschigt också, för det är inte så att han måste vara liksom the bad guy just i vår story, utan de verkligen så här, han är ond överallt liksom, och han mutar Juris och han slänger toxic waste. Alltså, han måste verkligen vara ond på alla nivåer liksom. Jag tyckte det var underbart. Förlåt, jag tyckte det. Han är ju sjukt underhållande karaktär att kolla på. Alltså, den här filmen är ju
typ så dålig så den blir bra. Alltså liksom så här, den jobbar i det territoriet i alla fall liksom. Ja, för just bad guys alla alltså det här Terror Chris alla de där liksom, för de är så överdrivna, även de mindre henchfolks så att de sticker ut som mer såna här Disney-skurkar medan det andra är ändå mer realistiskt eller vad man ska säga med Daniel och Mr. Miyagi och så här va, så att men jag vet inte, jag var underhållen av den. Jag måste säga att jag var det. Jag gillar inte Daniel i den här filmen heller. Jag tycker han är skrikig och tramsig och bara typ obnoxious. Han känns mer hyper i denna typ så här, att han är lite mer tillbakatonad i de andra, även när han är sin roliga charmiga själv, så känns i denna filmen som att han har skrivit upp det två för mycket liksom, att det verkligen så här, det känns liksom lite som att nu är jag gammal, nu måste jag komma ihåg hur jag var typ när jag var ung, och så måste jag liksom så här, precis, jag tänkte överdriva det lite liksom. Jag tänkte precis det, att han kan kompensera för att han nu är 27, precis, att han liksom nu måste jag överdriva, vilket att han inte hade behövt på något sätt. Och varför göra det som att det bara är några veckor efter i storyn? Det kan ju ha gått några år. Det spelar verkligen ingen roll. Det är nästan varit bättre. Alltså typ att man verkligen så här, att det tog lång tid för Chris att falla, att han har verkligen levt i det här längre liksom, och så här, och istället för bara, nej, men han har bara haft a couple of rough months liksom. Ja, nej, men precis. Och så okej då. Det kan ju också finna att Dennisen är ju äldre och att han är inte lika smal eller vad man säger den. Och jag menar, då kan du få in att han inte varit inne i någon träning kanske på ett tag, liksom han och Mia går på de här träden och grejerna och så att det också blir en story att han ska träna sig fysiskt igen, precis. Så att, ja, det är inte så svårt att ändra i det. Så jag vet inte varför de gjorde så, men jag tycker bara det roliga så här med, alltså, hela Terrys motivation är att han ska göra Chris en tjänst. De har skadat dig, så nu ska jag skada dem och jag ska ta det här på så blodigt allvar. Alltså det är det enda jag ska göra. Vad fan har Chris gjort? Vi vet ju. Vi vet, men Johan vet inte. Nej. Men som sagt, det är ju, det är överdrivet. Det är sjukt överdrivet. Vad har han för motivation till det här egentligen? Det finns ju inte liksom. Han är ju bara en bad guy och hoppar på och liksom så här. Det som jag tycker är roligt är att vi får i Lauren då, så får vi veta här att det är ju Terry Silver som ligger bakom alla Cobra Kai, liksom det är han som har finansierat precis, Chris hela tiden liksom, och så här, just då för att han är skyldig honom liksom. Och så, det är ganska liksom roligt att få reda på. Vet ni, vill göra prequel-film med Mr. Miyagi, men jag vill göra det med Chris och Terry alltså. Under Vietnamkriget och de är så här bröder alltså det spin-off-film med bara Terry där han bara sitter och säkert den mörka djungeln i Vietnamkriget, alla de här går runt rädda och så hör man Terry skratta bara så här, I'm gonna bring them pain suffering. Ja, nej, jag vill se den filmen. Nej, men jag kan väl hålla med, det är kanske så här, det är lite intressant att Daniel då liksom går över till Cobra Kai. Det är ju det, liksom, alltså, tematiskt att han liksom så här får uppleva den sidan också. Jag tycker bara att det hanteras sunkigt liksom. Och sagt, anledningen till att vi ser den här också, det är ju just för att det har ju vikt senare för Cobra Kai liksom. Och just det här med Daniel, alltså det är en viktig del i hans liv också liksom. Precis. Att han gjorde det här liksom, det färgar honom också sen liksom. Så att det är också intressant liksom. Men sen kan man ju inte ge filmen credit för det, för att det är en annan grej som gör det bättre liksom. Nej, men jag gillar ändå att okej, den bygger liksom inte upp så bra mot turnamentet på slutet egentligen. Alltså de vill att han ska gå med, alla bad guys som vill att Daniel ska skriva upp sig och gå med det här turnamentet, så att han ska få hem den där också. Men och där går det väldigt fort när vi väl är där i turnamentet. Det är återigen absolut inte som ettan och så. Och förutom det extremt dåliga skådespeleriet, eller överdrivna i alla fall, så tycker jag inte filmtekniskt det är så mycket att klaga på. Jag vet inte, jag tycker nej, alltså det fanns ett värde i det. Bra musik och liksom så här. Ja, det var snyggt när de stod och tränade där på klippan, så här riktigt lång shot och kameran går jättelångt tillbaks när de står där och tränar, och gillar den shoten när de står i silhuetter mot solnedgången och så ser man bonsai-trädet sen i förgrunden och så.
Så att jag var beredd på mycket värre saker än det här, kan jag säga. Alltså det blir ju inte mycket värre än Terry. Nej, men Terry är lite charmig ändå. Jag hejar lite. Johan är Camp Terry. Ja, jag är lite så. Nej, men alltså mitt största issue med den är att jag liksom, jag gillar, alltså som sagt, skurkarna är så dåliga att de är lite roliga, men jag gillar inte Daniel i denna filmen. Jag tycker att han är överdriven, jag tycker han fattar alla fel beslut som inte riktigt är i hans karaktär. Och jag är lite så här, alltså Mr. Miyagi och Daniel har alltid haft den där starka relationen. För mig så här känns det inte naturligt att det här skulle hända, att det skulle bli en sån konflikt mellan dem. Jag ser inte. Sen igen det, sen men... om Daniel nu är, låt oss låtsas att vi köper att han är typ så här 17 liksom. Sen måste han. Ja, it's a, precis. It's a under 18 all valley tournament. Menar, han är inte, då kan man ju liksom så här, han är inte särskilt rationell liksom, och 17-åringar är inte särskilt rationella. Man kan liksom så här, tänka att han kan läsa ut på liksom. Men hela bonsai-trädet liksom, han går och hämtar det liksom så att han bara typ slår dem i huvudet bara, fuck you Daniel. Ja, det var rätt, alltså det, tanken det säger inget fel på att Mr. Miyagi har tagit med det här bonsai-trädet och så vidare, finns värde där, men jag gillar inte riktigt när de klättrar ner där och effekterna så är man inte så där superbra där heller och så där. Han tror aldrig att sådär är jättebra. Men sen känner jag ändå när de försökte splitta Mr. Miyagi och Danielsson med deras plan att Mr. Miyagi tog det ändå väldigt coolt det där. Det var liksom det där överdrivna att Mr. Miyagi också blev arg på Danielsson. För det kändes som ändå hela igenom det där så trodde ändå Mr. Miyagi på Danielsson. Ja. Danielsson kan inte göra någonting för att minska det förtroendet på något sätt. Va? Ja. Så att jag gillar ändå att Mr. Miyagi förlät honom väldigt snabbt och de hittar tillbaks till. För det kändes väl naturligt att den karaktären skulle ta det på det sättet. Ja, förvirringen ligger ju hos Daniel. Ja, alltså, precis, så här, precis, inte hos Miyagi. Nej, liksom, för att han har kvar sitt fokus och förtroende. Ja. Och jag gillade också cool scen i den här slutfighten då, vid turnamentet där, när Danielsson håller på att förlora och Mr. Miyagi bara liksom pratar med honom när Danielsson ligger på golvet där och bara, fokus, så här, alltså, bästa karaten finns i dig liksom kvar dig. Så jag gillar sådana studier. Och så han säger ju precis innan det så här, it's okay to lose to opponent, don't lose to fear. Ja, precis. Det är liksom det, it's a good line. Ja, men det är det. Så att nej, men ser jag visst. Alltså står Terry där liksom och blir helt hög på varenda slag och smärta och grejer. Alltså det är typ så här, om man jämför denna med de andra två, så är den ju alltså så sjukt mycket mindre, alltså i just liksom i det artistiska värdet, om man säger så liksom. Men som sagt, jag kan ändå säga att folk är underhållande här, och jag menar, idag ikväll, I had a good time watching it. Alltså det var liksom så här, det var ändå roligt, vi satt och skrattade och liksom typ så här. Så det var inte så att jag var arg på den. Jag tror nu det var värre när du och jag såg den själv, Krille. För att då var vi liksom, jag tror vi såg alla tre på raken på samma kvällen och sånt där liksom. Och då blev det en lite såhär snegrej. Så då var det mer liksom att fan, det här var dåligt liksom. Och sen har ju inte vi har ju inte nostalgi till den heller, som vi tittar inte på den när vi var små. Så att den är ju också sedd i vuxen ålder liksom för oss. Ja, men det är som nostalgiglasögon, för har man inte den så kan det vara både och. Ja. Det kan vara att man är mer kritisk eller man bara är mer öppen för det, om man är mer objektiv också. Så att, men jag vet inte, idag tyckte jag ändå det var ganska ball att säga liksom. Jag trodde inte jag skulle gilla den, verkligen på det sättet. För att återigen, så många har sågat den här. Men jag, förutom det extremt övernöjda skådespeleriet och presentationen av, alltså så, slutet, konflikten där och så. Så tyckte jag inte filmtekniskt det var så mycket problem med den egentligen. Jag tyckte inte, och sen är Mr. Miyagi och Danielsson, de är ett fint kompispar, de är bra ihop tycker jag. De har bra stunder ihop och så här. Jag gillar dem. Han som spelar Snake är ju regissörens son. Ja. Say no more. Eller det är typ så här, enda anledningen varför han skulle vara i filmen, för han är riktigt dålig också. Mike Barnes är inte heller bra. Han är bara så här skrikig liksom. Nej. Han är ingen Johnny Lawrence. Han är ingen Johnny Lawrence, men han är ändå liksom,
Han är liksom okej. Okay. Jag satt hela tiden och tänkte på vad jag hade sett han. Men sen såg jag i hans så, IMDb att han var med i Sunset Beach. Som jag hamnade framför varenda dag efter gymnasiet. Yes, det där jag hade sett han i såpor. Jag tänkte, okay. Makes sense. Han är i alla fall sån karate. Alltså han är ju kampsportare liksom. Och typ så här, och jag tror att typ så här, han nästan typ dog under den här inspelningen. Alltså typ så här, ja, men han, för det var det här stuntet när han, när Miyagi slänger in han i dojon igen och han liksom kommer flygande och landar på magen. Han gjorde typ det så här 20 gånger eller sånt där. Och sen helt plötsligt bara kollapsade han på sättet typ. Och så skickade man till honom, så hade han så här internal bleeding och grejer liksom, och typ så. Så att han var dedicated to his work. Så i alla fall. Det så känns att, ju väldigt mycket som en stuntman shot. Ja, ja, precis. Annars, liksom, ja, det är konstigt. Ja. Men det var väldigt badass. Jag gillar verkligen hur Miyagi kom in där. Jag tyckte det var coolt. Miyagi känns ju typ nästan mest powerful i denna, just eftersom han tar an både han både Mike, Chris och Karen. Ja, men jag vet inte, man gillar mig så mycket, så när det är en stuntdouble, jag bryr mig inte riktigt. Nej. Jag är så inne i det på något och sätt. Och Terry's ja, Bruce Lee-stil. Och så gillar jag att Mr. Miyagi, han hade pryglat honom, bara hånar honom för honom också. Okej, jag är chockerad. Jag trodde inte den här dagen skulle komma. Johan gillar Karate Kid 3. Ja, jag är förvånad själv faktiskt. Nej, men som sagt, det jag kan säga, det är väl att man kan skratta åt den här filmen. Och den kan vara underhållande på det sättet. Men jag tycker fan inte det är en bra film. Alltså. Det kan inte gå så långt. Men den hade ändå helt klart mer filmiska kvaliteter än vad jag trodde att den skulle ha. Och jag kan ju tänka mig när de här kom och man var i den här åldern som Daniel sen var, kanske då tonåren, man gillar de här och yngre också, att när man, trean kom så tyckte man ju lika mycket om den säkert. Alltså så att man tyckte det var kul och så. Jag är så här glad att Cobra Kai, som vi kommer att kolla på efter detta, finns, för att det hade varit tråkigt om detta hade varit det sista Karate Kid hade att erbjuda. Terry Silver liksom. If you like him so much, why don't you marry him? He will bring you pain. Oh, det var så skurken där, han är, who's this, your mother? Och så har han bara, maybe. Who's this, your mother? Har man en scen när man sitter i en bubbelpool och driver med sin så här, lady secretary som sitter och bara typ så här, pratar evilness. Det är liksom, ja, det är fint. Nej, det är underhållet. Jag kan inte se det. Men det finns en värld i det också. Alltså, ja, det är det. Så att, och som sagt, sen kommer det gå 30 år innan vi får någonting nytt från de här människorna. Och det är ju fantastiskt att någonting kan komma tillbaka efter så lång tid. Ni berättade att det var fans liksom som tog fans i princip av då filmerna som då hade the financial opportunity to fortsätta, och kontaktade då Ralph Macchio och William Zabka och liksom bara såhär, är ni med liksom på det här? Och de liksom bara, efter de hade läst så här är bra liksom, så let's do it. Så att, men vi kan ju prata lite mer om hur vi tror att det här kom till när vi gör vår Cobra Kai. Men det som är så speciellt för oss särskilt, eftersom vi har liksom kollat på det här, så har vi har ju verkligen väntat så länge, kändes som, på en fortsättning. Så för oss är ju Cobra Kai väldigt speciellt, just det som det är, alltså, ja, lite, nu blev inte det så bra, men lite som de som såg Star Wars Original på bio och sen liksom antingen då prequel eller sequel-serien. Ja, så lång tid och man väntar på någonting sånt. Så det, ja, men absolut, absolut. Häftigt. Jag menar, favoritserie Twin Peaks till exempel, som tog 25 år innan vi fick en tredje säsong. Ja, men det är häftigt. Det var värt att vänta.
Ja, nej, så att se fram emot vår Cobra Kai-podd. Jag vet att jag ser fram emot vår. Det ska bli jättespännande. Nu är jag supertaggad här. Så ja, har ni någonting mer att tillägga om Karate Kid 3? Nej. Det säger vi, ni har lyssnat på filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Pain. Ja, så där går. Tja.